Nu står jag här med Per Daniel Liljegren från Region Västerbotten. Ni har just demonstrerat ert projekt. Vill du berätta om det? Ja, tack och lov så gick det ju faktiskt ganska bra. Framförallt när drönaren for iväg i full fart, 120 km i timmen ungefär. Det gick ju väldigt bra. Sen visar vi också hur den kunde hovra. Den är ju byggd så att den kan både hovra och flyga fort. Det är det som är det unika med just den här drönarfarkosten. Och hovringen gick väl så där, så det behöver utvecklas lite mer. Men den klarade att hovra lite grann, men det ska utvecklas och bli ännu bättre. Och vad ska ni använda den här drönaren till? Den här drönaren ska ju, eller den här typen av drönare är ju tänkta för att transportera lätta laster långa avstånd. Och det behov som vi framförallt identifierade, som jag jobbar med i andra sammanhang, det är ju hur kan man få ut läkemedel och medicin i glesbygd, hur kan man få tillbaka när man har tagit blodprover som måste analyseras inom några timmar och bussen har gått för dagen, eller man vill inte köra 20 mil med egen bil för att hämta sin medicin. Man kan få receptet på distans, men själva medicinen, hur får man den då? Sådana typer av behov, eller köra ut en hjärtstartare, eller kanske transportera någon reservdel eller någon, alltså saker som är lätta men som, där det är viktigt att det kommer fram snabbt i tid, akut, och det är långa avstånd i glesbygd. Stor potential också. Vad ser du för utmaningar? Ja, det är ju, finns ju många typer av utmaningar. Dels är det ju rent tekniskt att få det att fungera. Vi siktar ju på att det här ska kunna användas i temperaturer från minus 30 till plus 30 och olika vindförhållanden. Det måste ju lösa. Det är ju inga oöverstigliga problem, utan det är ju så att säga bara en teknisk fråga, om man säger det som så. Och det har vi ju haft samtal med och kontakter då med Anders och Niklas som bygger drönarna, och det är egentligen bara problem att lösa. Vad som är värre, som inte vi kan lösa, det är ju hur hela regelverket ser ut. För det är inte bara att lösa, utan det är inte för oss bara att lösa, utan det ligger på regeringsnivå, det ligger på EU-nivå, och att där få säkra transporter, ett regelverk som tillåter men som gör det möjligt också att utveckla den här verksamheten. Och sen finns det andra utmaningar i form av upphandlingsregler och annat. Jag har ju råkat ut för många gånger. Vi har sedan i december 2016 försökt att köpa in modern utrustning. För när vi ska skapa framtidens vård och lösningar, så vill vi inte köpa gårdagens eller ens dagens teknik. Men då är det ofta så att stora organisationer som Region Västerbotten har ju inte alltid ramavtal för det som ännu inte finns. Utan man har ju ramavtal på det som finns. Men om vi sätter oss i en upphandling och tittar på någonting som finns nu, och den upphandlingen tar 1, 2 eller till och med 3 år, då är det föråldrat. Så där behöver man också få upp innovations graden drastiskt, tycker jag. Hitta sätt att liksom göra det med, alltså självklart respektera lagstiftning, men ha processer och rutiner så att inte när vi ska köpa framtidens utrustning kommer i samma köer som stödstrumpor, muggar och tandborstar, utan det måste få någon form av prioriterad förtur för att projektlogiken ska stämma med upphandlingsreglerna. Och om man då löser det här med regelverken, när tror du i så fall, hur långt är ni då redo att sätta igång? Kan det här användas i så fall? Vi har ju en helt ny typ av infrastruktur som vi håller på att bygga upp nu. Den håller precis på att rulla igång, där vi bygger ut ett antal platser, eller som vi kallar för samhällsrum i glesbygd, och transporter mellan sjukhus eller sjukstugor som vi har, alltså sjukstuga, det är som ett litet minisjukhus, som en hälsocentral men med vårdplatser. Transporter mellan sjukstugor och hälsorum, det är egentligen klart att köra igång så fort vi har en fungerande farkost. Och vi har ju sett idag att den fungerar ju hyfsat väl. Den behöver putsas på, styr- och regleringssystem behöver utvecklas lite mer. Men om jag ska vara optimistisk, så tänker jag att ja, men skulle man kunna tänka sig att det har tagit 1 år från ingenting till det vi har idag. Kanske om ytterligare 1 år att man skulle ha något som faktiskt kunde gå och köra i någon sorts försöksverksamhet, och sen efter ytterligare 1 år få någon form av reguljär drift eller så. Framtiden ser ljus ut alltså. Tack så mycket. Tack.